lite festigall, jag och min söta fru. Och det är så här tillfället som man uppskattar verkligen att man bor i ett lugnt område som Annedal. Det är jättefint. Så nu ska vi gå och lägga oss alldeles strax. Men jag tänkte att först jag ska stå och njuta av tystnaden som är här ute ändå. Jag ska göra en morgning så att det sås gott allihopa. Så gott.